Det här är vår senaste tygblöja som växer med din bebis. Den är smart, miljövänlig och ekonomisk. Med mjuka kardborreband och enkla tryckknappar justerar du storleken så att den passar bebisen mellan 4 och 16 kilo. Blöjan har en vattentät ytterbyxa och två inlägg i bambu och bomullsmix. Det här barnet väger 12 kilo och är 1,5 år. Knäpp ihop inläggen och knäpp fast dem i ytterbyxan. Justera kardborre och tryckknappar för bästa passform. Efter att du satt på blöjan, lyft upp barnet och se till så att blöjan sitter kvar. Du hittar fler produkter på vår hemsida imsevimse.se